Ja, förra året, 31 augusti 2022, då cyklade Daniel och jag från Hasselfors, bruksområdet här, och till Pålabrunn, gamla vägen, över grusvägen mellan Pålabrunn och Hasselfors. En mycket trevlig tur som vi faktiskt varmt kan rekommendera på cykel. Tog väl ett par timmar kanske. Vi stannade och fika i Pålabrunn där vid bänkarna där vid kapellet, och så tog vi en liten tur vidare sen. Och när vi var mätta och belåtna efter vi hade fikat, så gick det riktigt lätt att cykla tillbaks till Hasselfors. En mycket trevlig tur som jag kan rekommendera faktiskt. Och på det hela taget så hade vi tur med vädret och allting och sådär, så att det var inga problem. Ja, nu luktar det väldigt mycket. Det luktar alltså sån här kattmynta där vid bron. Det är väldigt god lukt faktiskt. Och här är Hasselfors gamla snickerifabrik. Numera fungerar den som slakthus för några älgjägare. 1965 började jag jobba där som snickarlärling. Produktionen bestod mest av solrumsmöbler. Jag jobbade väl där något år. Sen tröttnade jag. Det blir bra det. Ja. Vad sa du? Avståndet till Rom, sa jag. Jaha. Ja, det är långt. Ja. Vi kör rakt fram här då. Ja, här börjar Pålavägen. När jag växte upp så fanns inte de här husen. De är byggda i mitten på 70-talet. Här var mörk granskog på båda sidor och där fanns det mycket älgar och annat som jag var rädd för när jag som 7-åring traskade vägen fram mellan skolan och Tänsjötorp som var mitt barndomshem. Ja, jag var mycket mörkrädd. Ja, här började den vilda, otäcka skogen. Hallå, hallå. Jajamän. Håla nästa. Nu cyklar Daniel och jag på min gamla skolväg. På den tiden när jag var skolelev i Hasselfors kyrkskola, 1957 till 63, var den mycket bredare än den nu är. När jag cyklade eller gick hem från skolan så tog jag av här nere in under
en järnvägstunnel och följde grusvägen som gick parallellt med järnvägen upp till Tärnsjötorp. Ja, det var där jag bodde åren 1956 till 1967. Jag har cyklat och gått den här vägen så många gånger på väg till skolan eller på väg till någon familj med ägg eller kanske någon slaktad höna. Jag känner verkligen till den här vägen utan och innan. Alldeles strax så cyklar vi förbi vägen in till Nysätter. Det är torpet Nysätter. Där bodde det en familj som hette Göransson. Och mitt emot den på andra sidan järnvägen ligger Tärnsjötorp. Där jag bodde då. Om man tar till vänster här framme kommer man förbi skjutbanan och torpet Stabo så småningom. Och vägen avslutas vid länsväg 511 vid Brostugan. Lite senare. Snart är Daniel och jag framme vid ett vägskäl. Tar man av åt höger där kommer man så småningom förbi Stensäng, Falltorp, Källtorp, Myrhult och till slut Påla station. Men vi ska inte ta den vägen. Den vägen kommer vi tillbaka sen. Nu ska vi, Daniel och jag, fortsätta rakt fram till Påla brunn. Det finns två vägskäl efter vägen. Den ena går in till Blomsterhult och den andra vägen går in till Morthagen. Och jag kommer att säga till när vi är där. Det är roligt så här, för här åker inte många bilar. Det är rätt så ödsligt. Här. Här går vägen in till Blomsterhult. Ja. Ja, det är också väldigt mycket igenväxt. Ja. Här går vägen in till Morthagen.
Första huset på vänster sida bodde vi här när vi kommer in här i Pola. Det var ett hyreshus med fyra lägenheter. Vadå sa du? Ja, det är någon annan som har köpt det nu. Jag tänker inte sitta igenom Pola och stanna vid kapellet och fika där. Ja, det är inte en ny plock. Ja, här bodde Gullbritt och jag i en tvårummare längst ner till höger i det här röda huset här. Och här föddes Carolina, vårt förstfödda barn, den 10 november 1975. Så att här har vi gått och skjutit på barnvagn och varit, haft ett riktigt bra. Va? Inte om man mäter på mig, sa jag. Nej. Ja, här svänger vi in höger till kapellet och där sätter vi oss och äter våran massäck och sen efter sen vi har käkat den så ger vi oss av vidare. Ska vi åka tillbaka och lite genom Pola brunn som vi ska titta på. Under mina tidiga tonår var jag ofta här i Pola och träffade kompisar. Ja, det var Janne Öster, Lasse Forsberg, Tommy Karlsson, Kent Olsson med flera. 1963, det år jag skulle börja i sjunde klass i skolan, startade Laxå Köping en ny enhetsskola. Barnen som bodde i Pola fick då erbjudande om att börja i Laxå skola och få gå nioårig grundskola och få betyg därifrån. Det gjorde ju de flesta härifrån Pola då. Men vi som bodde i Hasselfors och dess närhet fick fortsätta i Svartå skola och få möjlighet till att få betyg från åttaårig folkskola som mest. Men Pola brunn och Pola station var ju beläget i Skagershults socken och tillhörde Svartå kommun ända till den 31 december 1966 då Svartå kommun slutade existera. Skagershults togs upp i Laxå kommun. Under Pola brunns glansdagar fanns många fina hus till förfogande för det som hade det gott ställt. På 60-talet när jag växte upp var många av de husen förfallna. Nu har några hus renoverats och återfått glansen från forna dagar. Här ligger till exempel ett hus som har renoverats och är jättefint. Men här nere låg väldigt många hus fullt möblerade men väldigt förfallna och de var ju väldigt roliga att leka i för oss ungdomar. Nu ska Daniel och jag smaka lite på det här berömda Pola-vattnet. Ja. Det här är ju teatern så att säga, själva brunnen. Det borde faktiskt att dricka lite brunn om man vill. Jag vet inte var kran är, men jag tror att den ska finnas där någonstans. Ja. Oh, där är den. Det sitter ju en längs vägen. Ja, ska vi åka in och dricka lite brunn? Ja. Här är det. Här är en kran. Lassen fyllas vatten så vi en och en minut efter åsken. Ja. Det är det i skinken. Ja, vi... Jodå. Det är tråkigt med den där lilla svia där för att det ska förfalla så. Ja, just det. Det. Har du ingen mugg? Nej.
ännu bättre. Är det järnhaltigt? Nej, det är inte så farligt. Nej. Jo, där borta i Börsen där, det fina huset som är ordninggjort så där. Där var det ju affär ett tag. Ja. Lundbergs ICA-affär i Hasselfors hade en filial där ett tag. Det är det jag kommer, det var Claes Lundberg som stod där. Ja. Sen var det, sen var det teater här inne. Ja. Ja, vi kan gå ut här i gruset. Och så var det ju där borta i den där huset där, där bodde väl Hjelmberg och några fler. Nu ska Daniel och jag ta av här till vänster där borta ner mot Påla station. Det var vid Påla station som brunnsgästerna gick av tåget för att i hästroska bli skjutsade till sina stugor eller hotellrum vid Påla brunn. Och sista säsongen som Påla brunn var i bruk, det var 1939. På vänster sida här framme bodde Lasse Forsberg och hans familj. I samma hus bodde familjen Karlsson. Bakom deras hus fanns en ishockeyrink. Huset som då var ett tvåvåningshus brann för en tid sedan ner och nu finns det ett nybyggt enplanshus. Villorna i Påla hade många fina namn som till exempel Villa Fridheim, Villa Hamilton, Villa Kjellberg, Villa Heikensköld och Villa Stök och så vidare. Alla de här som hade haft råd att vara där och dricka brunn och bygga sig ett hus ville väl att husen skulle uppkallas efter de som hade sett till så att de hade blivit uppbyggda. Min kompis Janne Öster till exempel, han bodde i Villa Hamilton då när jag var 15-16 år och han, den villan var den sista som byggdes i Påla. Den byggdes 1917 och den var en väldigt fin villa. Det här är alltså vägen som går till Påla station. Nu kommer vi att cykla vägen som går förbi Nordhaga istället, så vi kommer aldrig förbi det hus som finns kvar i Påla station. Den här vägen går i rak sträckning till Myrhult. Från Myrhult kunde herrskapen från Påla brunn som skulle till Sjöbadens restaurang vid Testens östra strand ta sig med häst eller bildroska. Vi var tvungna att passera järnvägsövergången vid Myrhult. Den järnvägsövergången är nu nedlagd och kan bara passeras gående. Eller att vi bär cyklarna över ibland som vi gör. Men nu kommer vi inte att åka ner till Testens östra strand. Vi kommer att fortsätta förbi Myrhult mot Falltorp. Men när jag växte upp i de här trakterna var fortfarande järnvägsövergången öppen. Och det var, gick väldigt bra att åka bil och så här. Den var öppen för trafik då. Och här går vägen in till Nordhaga. Det verkar som att det bor någon familj där inne nu. Nu fortsätter vi den här vägen som går direkt till Myrhult här. Jag har visst varit avstängt här någonting med någon kätting eller något, men det är ju, nu är det öppet i alla fall. En väldigt trevlig väg att cykla på. Vet du var vi kommer ut nu? I Myrhult. Där vi gick över järnvägen. Ja, här är det ett lokalt finne där. Ja. Det är intakt. Intakt dåligt. Ja, fast du har ju inte växt upp här. Det har ju då. Ja.
Han är snart framme i Myrhult. Det luktar en kattmynta. Ja, det kan det vara. Det luktar lite oregano. Och här vid Myrhult, här bodde Bengt, min bästa kompis under många år. Jag tror att han flyttade hit när han var en 13, 14, kanske 15 år som hans föräldrar flyttade hit ifrån Sandvik då. Först arrenderade de Sandvik av Hasselfors bruk och sen så blev det att arrendera det här som heter Myrhult. Det var lite större gård och lite mer åkrar och lite större lager som fick plats med mera kor och så här. Så sen fick de ju flytta sin eka då från andra sidan testen och hit till den här sidan av testen. Men det var inte så stora problem. Så att ja, här vägen åkte jag, cyklade jag många gånger när jag skulle hälsa på Bengt när han hade flyttat till Myrhult. Och här är Källtorp. Här uppe till höger låg Skohagen. Där bodde sommargäster. Det var två familjer. I den ena familjen var det Inger och Kerstin som var i min ålder. Och i den andra familjen var det Thomas och Helena. Det var... Vi hade väl mycket roligt tillsammans. Och det var jättebra så. Här åkte vi precis väg förbi vägen som gick till Tärnsjötorp. Där fick man så att säga åka över en obevakad järnvägsövergång och sen så efter en kilometer ungefär så kom man fram till Tärnsjötorp. Det var den vägen jag åkte eller kom ifrån när jag skulle till Myrhult och träffa Bengt. Och här i Falltorp, där bodde en annan skolkamrat till mig som heter Marianne Andersson. Så här var jag ibland och lekte när jag var liten. Nej, det är inte hårt. Nej, inte farligt, sa jag till han som äger hund. Hundar fungerar ju på. Ja. Ja. Här är Stensäng. Här bodde Allan Persson med sina föräldrar. Allan Persson jobbar ju som på kontoret i Pålabrunn. Och han hade väldigt mycket kunskap om Pålabrunn och dess historia och allting. Och när jag var ung och växte upp så här så visade han mig mycket om de här gamla hästdroskorna och allting sånt där. Så han var verkligen intresserad av Pålabrunns historia. Ja.
Ja, nu är vi snart tillbaks i Hasselfors där vi börjar vår tur. Det har varit en intressant tur. Mycket trevligt efter vägen. Det var trevligt att ni kunde följa med och se lite på hur det är på vägen till Pålabrunn, tur och retur. Ha det så bra, så kanske vi ses igen när jag får någon mer idé om någon annan film. Hej då!